RFs riktlinjer för barn- och ungdomsidrott är alltså en beskrivning av hur vi gör en riktigt, riktigt bra barn- och ungdomsidrott i den svenska idrottsrörelsen. Och att vi gör det här revideringsarbetet nu handlar ju om att det finns ett behov av att få stöd i det arbetet. Så det här är ett dokument som framförallt riktar sig till idrottsförbunden. Jag skulle säga att det här är barn- och ungdomsidrottens faktiskt viktigaste dokument. Det här är ramen för våra idrottsförbunds arbete med tävlings- och träningsstrukturer, tävlingsbestämmelser, vad som blir innehållet i tränarutbildningar, ledarutbildningar till exempel. Det första gången vi tog fram den här typen av dokument var 2014. Och nu när vi gör ett arbete och tar fram ett nytt dokument så kommer 2022, så har det hänt ganska mycket inom idrottsrörelsen under den tiden. Och den här förändringen återspeglar sig också i dokumentet. Så vi kan nu se en hel del förändringar i skrivningar kring trygghet och kring inkluderingsarbete och kring arbete med delaktighet till exempel. Man kan säga att vi historiskt inom idrotten har varit bättre på att vara konkreta med vad vi förväntar oss av barn och unga att de ska leva upp till. Som att man till exempel ska vara närvarande i en viss procent för att få vara med på tävling, eller att man ska lyssna på sin tränare och så. Och nu har vi alltså gjort ett arbete med att konkretisera barns rättigheter. Som till exempel att barn och unga har rätt att få information som är anpassad efter dem kring deras verksamhet. De har också rätt att vara med och forma sin verksamhet och bli lyssnade på. Förhoppningen är ju att de här riktlinjerna är någonting som framförallt våra idrottsförbund ska hålla i sitt utvecklingsarbete. Det är ju våra förbund som tar fram utvecklingsmodeller och som utbildar våra ledare inom idrotten och som formar utvecklingsmiljöerna för barn och unga. Så att det är framförallt ett stöd för dem och för oss att samla kring innan vi utvecklar svensk barn- och ungdomsidrott.